Och tisdagen den 28 oktober så stängs Sangereslinjen av. Och fredagen den 31 så stängs Kortedala-linjen av. Då är det helt totalavstängt i Gamlestaden. Och då kommer man att koppla in Angeredsspåret nere vid Kalles väg. Och så kommer man under helgen koppla in den här nya sträckan över förbindelsespår här. Så att all trafik kommer gå i Gamlestadsvägen upp mot Angered över detta nya spåret.